Vi här på Neon Tree siktar mot att innovera spelskapandet och revolutionera spelvärlden. Detta tror vi är ett revolutionerande koncept som aldrig tidigare har skådats. Detta projekt tog oss en hel eftermiddag att komma på och vi tror att detta kommer inspirera efterkommande spelskapare i hela världen. Och spelet vi har kommit på är Vegetable Avengers. Vi har skapat en värld där vem som helst kan känna sig speciell, från unga till äldre. Det passar alla. Vårt spel handlar om att GMO har gått för långt. Mänskligheten började med farliga experiment som till slut ledde till medvetande bland växter, som sedan har tagit över världen. Spelet har fått en stor inspiration av Mary Shelleys Frankenstein. Och bakgrunden till boken kom från tanken av vart gränser går för forskningen. Men eftersom GMO är något väldigt aktuellt i dagens samhälle, så valde vi att utnyttja den här rädslan till vårt spel. Därav har vi våra karaktärer, som är olika sorters mat. Vi är stora beundrare när det kommer till de pixel- och retro-typen av grafiken. Så vi valde att använda oss av 2D-grafik som får det tillbaka till känslan av old school. Vi ville att spelet skulle vara färgglad och få en uppiggande känsla. Vi känner att 2D-grafik inte är lika uppskattade i den nya generationen av spelskapande. Och vi ville verkligen skapa vårt spel utifrån kravet att det skulle förhålla sig till den första generationen av spel som är Final Fantasy. Vi börjar med att skissa karaktären och områden som vi inkluderar i vårt spel och skulle få spelaren att vara sin favoritfrukt eller grönsak. Sedan skannade vi in våra skisser in i Photoshop där vi sedan kunde utveckla våra idéer till verklighet. Det var många diskussioner om hur spelet skulle kontrolleras, om det skulle vara side-scroller eller om det skulle vara open world. Vi tyckte om friheten och fick stor inspiration av de äldre Final Fantasy-spelen. Vi skapade därför en värld där spelaren hade oändligt många möjligheter. Ja, inspirationen till musiken då, det var lite mer åt det oseriösa hållet, det var lite goofy, lite barnsligt. Eftersom det är ett barnspel då. Här på Neon Tree inspirerar vi varandra att komma på nya galna idéer. Vi brukar alltid ha det roligt på våra möten, eftersom vi vet att det är då vi får fram de bästa idéerna. Kommunikationen är otroligt viktig i vår grupp och att alla ska få ta del av arbetet. Att alla ska få sin röst hörd.